Hej, jag heter Hanna Rasmusson, 17 år gammal som spelar mittback i Holmenlunds IF och jag bor i Alingsås. Så det känns extra kul att ha med Hanna Rasmusson här från Holmenlund i Alingsås. Dels för att jag inte har så bra koll på Alingsås och fotbollen där och inte så bra koll på Holmenlund, så välkommen hit. Tack så mycket. Vi inleder intervjun med 5 snabba frågor. Mm. Alingsås eller Göteborg? Alingsås. Kaffe eller te? Te. Rödvit eller blåvit? Blåvit. Potatis eller morot? Potatis. Hiphop eller house? House. Då börjar vi intervjun med en fråga som vi ställer till alla. Och det är, kan du minnas din första träning eller din första kontakt med fotbollen? Ja, jag var 9 år gammal och skulle åka och provspela i Holmenlunds IF. Och jag tog med min ena kompis för att testa på liksom. Och jag tyckte det redan då var väldigt kul. Så jag tänkte att varför ska vi inte stanna här liksom. Så vi började spela och fortsatte. Och nu är vi här. Mm. Varför tror du att det blev just fotboll för dig? Jag tror att jag gillar att samspela med folk. Och inte just mer individuellt. Så att det passar väldigt bra med just fotboll. Mm. Jag vet att du har hållit på med gymnastik. Mm. Kan du berätta lite om det? Ja, det var något jag tyckte var väldigt roligt. Mm. Men så flyttade jag upp mig till de äldre. Så var jag väldigt blyg när jag var liten. Och då tyckte jag inte det var kul längre, så då ville jag sluta. Tror du att gymnastiken har hjälpt dig någonting i fotbollen? Inte längre. För jag är inte så himla vig längre som jag var när jag var mindre. Mm. Men framförallt i början tror jag det hjälpte. Mm. Vem är Hanna Rasmusson? Jag är en person som älskar att vara med mina vänner och familj. Jag bor i Alingsås och pluggar på fritiden och spelar även fotboll. Du pluggar? I Alingsås på Alströmgymnasiet. Och vilken linje? Ekonomi med inriktning fotboll. Ja, spännande. Mm. Kan du beskriva dina kvaliteter som fotbollsspelare? Jag har en bra spelförståelse, bra tillslag och även tekniken. Mm. Sen är jag nyfiken då på, hur är det att vara spelare i Holmenlund? Det är väldigt kul faktiskt. Fast det är en konkurrens överallt. För vi har ju både bra spelare yngre och uppåt. Så det är, varje träning är ju en konkurrens att ta en plats. Mm. Känns det som en utvecklande miljö då med mycket konkurrens? Ja, verkligen. Vi har en väldigt bra tränare som vill varje spelare väl och utvecklar oss framåt hela tiden. Mm. Vad betyder föreningen för det då? Väldigt mycket faktiskt. Mm. Alla vill så himla mycket och det smittar av sig till spelarna också. Mm. Så att det blir en himla vilja mellan alltihopa. Du som varit med i Holmenlund hela vägen då. När kände du att du ville satsa på fotbollen? Eller att fotbollen blev liksom allt? Framförallt när vi fick en ny tränare förra hösten. Eller förra vintern var det. Mm. Då kände jag verkligen att detta är verkligen det jag vill. Mm. Och då kände jag för att satsa. Vad var det han gjorde som liksom lyfte dig och alla andra? Han har en himla vilja som sagt, den smittar av sig till alla och alla verkligen vill. Jag blev nyfiken på, vad heter han? Mikael Prodén. Ja. Jag har hört mycket gott om han. Ja. Så det är bra, vad roligt. Innan intervju här så gick vi igenom lite landslag och statslag och du har ju aldrig varit med i sådana sammanhang. Nej. Och det var lite själv, du valde själv. Kan du berätta lite? Jag valde att inte vara med på Västgöta-samlingarna. För att jag tyckte inte alls det var roliga. Träningarna tyckte jag inte gav mig någon nytta eller någonting. Så jag valde att inte vara med där. Är det någonting du ångrar nu i efterhand eller står du fast för det? Nej, jag tror jag faktiskt ångrar det. För det är många som har tagit det där från till landslaget. Mm. Men vi får hoppas att jag kommer in det på andra sätt. Ja, det är inte kört än. Nej. Mm. Ni är ju grymma utomhus. Mm. Men även inomhus. Hur mycket futsal tränar ni? Vi tränar futsal nästan varje dag och lägger mycket fokus på det. Spelar många cuper nästan alla helger och spelar även futsalligan som vi bland annat mött i Bergdalen och sådana lag som ligger här runt omkring. Så det satsar vi mycket på. Är det någonting som är utarbetat i föreningen, liksom att det är fotboll, vi ska satsa på fotboll lika mycket som eller futsal lika mycket som fotboll? Jag tror det är mer på utomhussäsongen framförallt, men vi satsar även på futsal också. Mm. Vad roligt. Ja. Om vi pratar om dig lite så fick du chansen att komma upp i A-laget från akademin i år. Och du fick göra debut i division 1 mot Mossens BK. Kan du berätta om din debut? Ja, jag kom tillbaka efter att ha varit borta från
fotbollen ungefär 2 månader efter att jag hade fått körtelfeber. Det var väldigt tufft att komma tillbaka. Det var ett helt annat tempo än vad det var i den divisionen jag spelade innan. Så det var väldigt tufft och framförallt jobbigt och man kände att man inte hängde med riktigt. Mm. Fick du en tankeställare då att du måste jobba på vissa saker? Och vad då i så fall? Framförallt konditionen. Ja. Lade man upp. Mm. Och snabbheten. Hur gick hösten för dig överlag då? Den gick bra. Jag spelade min debut i division 1 som målvakt faktiskt. Ja, så det här? Mm. Så det var riktigt spännande. Aldrig stått i mål innan och höll faktiskt nollan. Ja, så det är spännande. Ja. Så du debuterade egentligen som målvakt först innan du debuterade mot Mossen som utespelare. Precis. Ja, vad roligt. Ja. Så att du har, det måste du nästan berätta för dina barnbarn sen. Vad roligt. Men om vi tittar bara på din säsong liksom och höst och sådär med division 1-laget. Mm. Fick du mycket speltid eller var det mycket att sitta på bänken och sådär? Mestadels sitta på bänken, fick inte jättemycket speltid. Men hoppas jag att jag kan ändra på till nästa säsong om jag skulle ta en plats där. Mm. Och vi har varit inne lite på det. Det blev en riktigt bra säsong för er förra året. Ni tog er till Elitettan. Grattis. Tack. Och vad tror du om dina chanser inför nästa år då? Jag tror vi har ganska stora chanser. Vi har många nytillkomna som är på väg att komma. Så att det blir en väldigt stor förstärkning i laget. Mm. Så jag tror att vi kommer att komma ganska långt på det. Hur ser du din plats i laget nästa år? Hur ser du på din plats i laget nästa år? Jag vet inte riktigt var jag kommer hamna än. Så det hamnar inte i A-truppen så har jag ett mål att komma där så tidigt som möjligt. Mm. Och vad tror du att du gör om 5 år? Spelar i landslaget och allsvenskan. Damallsvenskan? Ja. Och då är jag nyfiken på det. Tror du att du spelar med Holmalund i Damallsvenskan? Ja, det hoppas jag. Om vi pratar inom 5 år? Ja. Vad spännande. Mm. Då får vi önska dig lycka till. Ja, tack så jättemycket. Tack så jättemycket för att du ville ställa upp. Mm. Tack själv. Jag, Hanna Rasmusson, önskar gbgfotboll.com och alla läsare en god jul och gott nytt år.